Hej allihopa! Och nu är oktober över. Ja, oktober. Så ännu en oktober i mitt liv har passerat. Och jag tänkte visa vad jag har haft för favoriter den här månaden. Så, let's go! Först ut, ska se vad vi ska ta först här då. Ja, vi kan börja med denna lilla jävel. Det är en primer från Smashbox. Och jag har typ aldrig köpt någonting från Smashbox utan det här är första grejen. Och det är deras Photo Finish Pore Minimizing. Och jag älskar allt som har med porer att göra. Porminimerare alltså. Annars gillar jag ju porer såklart. Och den här har jag hört mycket bra om. Så därför tänkte jag att nu ska jag prova den. Och den har jag även blivit mycket jämfört med Benefits Primer. Ni vet, den här. Och jag måste säga att de är väldigt lika faktiskt. Och sen kostar de ju typ lika mycket. Men ni ser, den här är det mycket mer i. Och jag har svårt att säga än vilken som vinner testet. Så för nu har jag kört, först körde jag på den här i tiden. Och så nu har jag kört på den här i typ en vecka precis idag. Ska nog ha den här imorgon. Och så får jag tänka efter ordentligt bara vilken är bättre. Sen får jag återkomma i slutgiltiga svaret angående de här. Men så, den här primern, ett hett tips. Sen har vi de här två borstarna. Okej, nu är de jävligt skitiga, men whatever. Båda är från Real Techniques. Och de här finns ju nu att köpa på H&M. Alltså så jävla bra när jag såg det. Bara, what? Så jävla bra. Det här är då foundationborste. Och så har vi en ögonskuggsborste. Och de är både fina och bra tycker jag. Väldigt bra, faktiskt. Sen har vi två läppfavoriter. Har varit två läppstift från MAC. Hej, hej, hej. Det ena heter Pure Sen. Pure, mellanslag, Sen. Och sen har vi Angel. The Angel I'm wearing right now. Ska vi se, så här ser de ut. Jag har faktiskt aldrig tänkt på skillnaden på de här två. Ser man då? Det här är Angel, det är lite mer rosa nude. Och det här Pure Sen, det är lite mer bara nude. Alltså det ser typ orange ut, men det här är då inte orange. Oj, det känns som att ljus försvann härifrån. Det har varit mina favoriter. Och Max läppstift är väldigt bra tycker jag. De luktar gott, de är fina. Ja, det är det. Krämiga och bra på läpparna tycker jag. De är inte uttorkande och jävliga utan de är helt okej. Okay. Även fast jag alltid har en torr läpp så funkar de. Sen brukar jag ha den här innan jag kör på med läppstift för att det ska sitta bättre. Och det är bara en vanlig läpppenna från Kix faktiskt. Och den är billig, den kostar ungefär 70 spänn och den heter bara nude. Och det känns, eftersom jag oftast har nude-läppar så funkar den här som till alla läppstift. Så jag kör bara på den här. Naken nude heter den till och med. Så jag börjar med naken nude och sen kör man läppstift. There we go. Ready for the party. Sen har vi en till favorit. Den här. Alltså den här luktar så gott. Alltså så gott. Jag kommer ihåg min första Juicy Couture parfym. Det var den vanliga Viva La Juicy då. När fick jag den? Alltså, jag tror jag fick den så här när jag fyllde år eller någonting. När jag var ung och galen. Det var typ så här när jag var 18 tror jag faktiskt. Och den luktar jättesött och jättegott. Den här är lite mer... Alltså den luktar så jävla gott. Men här skulle jag säga, alltså, om man jämför det med den vanliga Juicy Couture så är den här... Lite mer sexy än ready for the fucking party. Men jag har det faktiskt betalt tiden också. Alltså det känns som en allt i allo, men mer ändå så här, det är en liten tyngre doft. Så ändå mer höst än sommar. Ja, helt enkelt. Sen har vi den här L'Oreal's Skin Perfection Serum. Och jag vet helt ärligt inte om den gör så jävla mycket, men
Det har bara känt som en härlig känsla när man tar på den här. Så man har ju tagit på den här först, sen har man då dagkrämen. Och jag har faktiskt alltså dagkrämen den här också som jag visade i en annan video. Men alltså, jag har kommit till ett fast beslut här i livet och det är, jag gillar inte den. Jag tror jag till och med hade med en favorit för jag bara, jo men jag gillar nog den här, nu har jag köpt den här för 100 spänn så jag måste gilla den. Men nej, för problemet är, jag är på den här, allt är frid och fröjd, sen tar jag dagkrämen, sen tar jag primer. Och sen då när jag ska lägga foundation, då bara jävlar kakar det och klistras ihop och nej, det blir inget bra. Så nu har jag bara kört den här, sen en annan dagkräm och då har det fungerat. Alltså då har jag känt mig bekväm. Sen har vi favorit här. Det trodde ni inte. Det är Max Pro Longwear Concealer. Och ja, jag har ju en sen tidigare som jag haft stora problem med. Köpte en jävligt dyr concealer, då vill man gilla den. Men jag kände bara, nej det här känns inte rätt, kände jag till slut. Och nu har jag kommit på varför det inte känns rätt. Jag ska visa den här, den som jag hade innan. Då ser ni. Den här är mycket, mycket mörk. Alltså den här ser ju ut som att passa en afrikan. Och ni ser ju tydligt att det inte är afrikan. Även fast det var någon som frågade i en annan video, så lämnade någon kommentar och frågade vilket land jag var ifrån. Och jag är 199% svensk. I alla fall, ni ser den här är alldeles för mörk. Även fast jag hade hört alla bara, åh, jag köper en C20. Alla hela tiden, en C20. Typ när jag ska sova, det dinglar i mitt huvud. Va? En C20! Så jag tänkte bara, men alltså jag måste ha en C20. Men nej, så nu köpte jag en C15. Och där, mina vänner, där har vi gått i mål. Den här känner jag mig väldigt bekväm i. Den är så ljus som jag vill ha den helt enkelt. Så jag har växlat med den här och min Dior concealer och jag gillar nog den från Dior mer. Men den är helt bra. Alltså, men alltså en grej. Den luktar skitkonstigt tycker jag. Jag har aldrig hört någon annan klaga på det så jag vet inte om jag har konstigt luktsinne. Men jag tyckte den luktar konstigt alltså. Tur att man inte har den som parfym. Och jag hoppas ingen typ ska här lukta på mig under ögat och bara, det luktar konstigt concealer om dig. Nej, jag hoppas inte. Vi fortsätter. Nu är vi ändå inne på lukt, kan vi ta den här. Nu ska jag inte få hudkräm i ansiktet igen. Det är den här LDB. Velvet Dream. Och det var faktiskt ett jävligt spontant köp. Jag skulle på bio med mina kompisar och sen såg jag den här typ så här vid kassan. Åh, ny hudkräm! Jag måste köpa den! Och så står det att det är special edition så jag bara, alltså jag behöver ändå en hudkräm. För jag blir alltid så jävla torr i armhålan på vinterhalvåret. Därför jag tar skitmycket deodorant. Så jag vet ju att det är det som är problemet. Men jag har ändå lite fobi för att tänk om jag någonsin skulle lukta lite svett. För alltså, är det något jag hatar, så hatar, då är det svettlukt. Jag klarar inte av det. Även fast jag typ aldrig har känt mig själv lukta svett eftersom jag alltid har 29 kilo i armhålan. Det är dock inget jag rekommenderar för som sagt, jag blir väldigt torr. Så därför måste jag typ så här ta 29 kilo hudkräm för att jämna ut det hela. Ja, i alla fall. Och just det grejen var då att när jag var på bion så kom jag på, nej, jag slut hudkräm till min armhåla! Och då var jag tvungen att köpa den här. Men jag är väldigt nöjd med köpet. Alltså den är inte så jätte återfuktad. Jag skulle egentligen behöva fetare kräm. Men den luktar verkligen. Alltså Velvet Dream. Mm. Det gör den. Så den luktar jättegott som lite höstmys och kokodrillo. Tror det betyder krokodil på spanska. Inte riktigt säker. Men här luktar alltså höstmys och spansk krokodil. Vi går vidare. Vi har den här. Naked ettan. Och jag tycker de här är så höstmurriga och fina, perfekta så här på hösttiden. Det är allt ifrån det, eller okej, det är inte. Det är mest skimriga färger. Alla utom två. Men man kom långt på de där två färgerna, så man kan variera, sen de skimriga kan man variera i sinne. Så, like it a lot! Sen har vi då den här. Åhléns brun utan sol. Och ja, bara för att det blir vinter så vill man inte bli blek.
För jag kan känna själv att när jag är blek så ser jag ser mycket fetare ut helt enkelt. Så därför tycker jag att brunt sol är ett måste. Och den här Åhléns, den använde jag alltid förut när jag var ung. Men sen försvann den ju ett tag där. Och jag tror det var för att de hittade spår av narkotika. Så de fick inte sälja den längre. Nej, jag skojar bara. Nej, men någon anledning så var den typ förbjuden för det var något konstigt ämne i den. Men nu är den tillbaka och det står här, ny formula, ingen narkotika, samma effekt. Så det är ju perfekt. Och något jag tänkt på med den där, den ger bra, effektiv färg. Och typ ändå det bästa det är att den flagnar som inte när den börjar försvinna. Att det blir så här att man måste skrubba jävel och hålla på. Utan den försvinner som ganska gradvis så där. Så det är perfekt som att slippa skrubba, för något jag hatar så är det skrubba. Ska se, hade jag med? Just det. Vi går över till kläder. Jag har inte så många klädfavoriter, men någonting som jag, alltså det här är typ mitt bästa köp ever. Min pälsväst. Alltså den här håller mig varm varje dag i princip. Och den köpte jag för ett år sedan nu. Ja, jag tror det är ett år sedan. Och i princip har jag använt den alltså mer än något annat plagg. Alltså ever. Och den kostade typ 1000 kronor, men det är det ju lätt värt eftersom jag har använt den så mycket. Och ja, det är äkta kanin och tvättbjörn tyvärr. Men jag har ju hört att ska man vara fin får man lida pin. Sen har de inte sagt vem som bör lida pin, utan då tänkte jag att det är antingen jag eller tvättbjörnen då. Ja, vi får ta en tyst minut och tänka på den där tvättbjörnen, men det är så livet går här. Det ser ut så just nu. Vi går vidare. Den här. Så cute! Yay! Det här är min nya myströja. Alltså, hur söt är den inte? Och den är typ det mjukaste materialet ever. Det är typ något fleeceaktigt mjuk ull. Alltså så himla mysig. Sen har vi, för att matcha det, en rosa fleece-leopardbyxa! Yay! Så du kan tänka hur himla mysig jag blir när jag har den där byxan, den där tröjan. Och sen ska jag visa här, ska vi se. Oj, oj. Den här toffen. Allt kommer från H&M. Och byxan och tröjan tror jag kostar 99, skon kostar typ 150. Så bra pris och du får en fulländad mysoutfit och du är redo för alla mörka höstkvällar. Jag måste sätta på mig den tofflan igen. Jag hade på mig den. Sådär, oj. Det tog på krafterna. Då ska vi se, nu tror jag faktiskt jag har tagit med det mesta. Förutom då den här. Min favoritmat den här månaden. Det är alltså Kit Kat Crisp Jultomte. Och den här är så gott. Alltså jag älskar KitKat vanlig. Om man blandar det med en jultomte och lite mer choklad än vanliga fall. Och bara lite krisp. Alltså så god. Så god. Så där är hett tips. Jag vet man kan köpa den på Rusta. Det var där jag köpte den. Annars vet jag inte vart man kan hitta den. Jag tror jag bara sett den på Rusta. Alltså ever. Förra året såg jag den också där. Så mer chokladtomtar ska jag köpa. Nej, men då var det allt jag hade att visa i den här oktoberfavoritvideon. Så, nu ska jag ta en dusch. Sen ska jag nog äta tomten och se Paradise Hotel. Så, ha det!